Välkomna till Raka Rör med Jeff Ahl och innan vi börjar dagens avsnitt så ska jag be om ursäkt att det inte sändes som igår, som planerat, men jag hade en intervju med sh 70 en före polis, Kalle, väldigt professionell, väldigt duktig, jag har en väldigt intressant kanal, så jag rekommenderar att kolla på hans kanal, väldigt många intressanta avsnitt, bland annat intervju med mig och Gustav, men jag var rekommenderar varmt att kolla på andra saker han har lagt upp också. Eh, och det är så, jag har ont om tid. Det är torsdagar som kan spela in, dyker upp något annat så kan jag inte alltid göra det. Men då försöker jag såklart kompensera er alla där ute med ett avsnitt vid ett senare tillfälle. Eh, det blir ju extra mycket nu när det är valrörelse och det är, som småbarnsförälder så är det februari och mars ett helvete vad gäller barn och sjukdomar. Ja, ni vet om allt det där. Hur som helst, eh, Ukraina ska vi prata om idag. Jag vet att många har efterfrågat det här, vi pratade lite om det tidigare, sen har det kommit massor av andra saker i vägen som gjort att jag var tvungen att prata om andra saker. Jag gillar inte avsnitt där jag pratar om flera saker, det blir för rörigt tycker jag personligen, utan jag försöker hålla mig till ett ämne. Hur som helst, vi ska prata om Ukraina idag i alla fall och det är perfekt att vi har väntat lite för nu har det faktiskt gått 30 dagar, vi är inne på 30 under dagen nu utav konflikten. Och det har visats en mängd saker, nu ska vi se att en månad är inte jättemycket i ett krig. Och framförallt inte det här kriget som ser ut att kunna dra ut till flera månader eller kanske över ett år eller flera år, det vet vi inte. Det beror helt på utvecklingen. Men, några saker. De allra flesta, och det har jag redan sagt men jag säger det ändå, igen. De allra flesta, inklusive mig själv, trodde ändå att Ryssland skulle ta det här på ren muskelkraft för att jag personligen trodde att den ukrainska armén vad gäller doktriner, taktiskt uppträdande skulle vara fast i den sovjetiska eran och vara mer lika den ryska armén i det, det sitt taktiska uppträdande. Det skulle vara fast i det sovjetiska centraliserade sättet att bedriva krigföring. Till skillnad från Sverige, den svenska armén, där vi faktiskt tillämpar uppdragstaktiken väldigt bra, även om jag har åsikter ibland om att man kan göra det bättre. Men det är så i svenska armén. Om nu alla där bara bortser från den politiserade ledningen som springer ut på prideparaden och sysslar med annat än huvudtjänst, så är det faktiskt så att de flesta officerare, soldater är extremt professionella i svenska armén. Det gäller både värnpliktiga soldater, anställda och har ett väldigt professionellt förhållningssätt till sitt yrke. Lägger fullt fokus på det, fokuserar på det som är huvuduppgiften och ingenting annat. De sitter med och skrattar åt allt trams som ledningen i Stockholm håller på med. Och där ingår det att hela tiden eftersträva att bli bättre och följa just då uppdragstaktiken som betyder att man inte ska detaljstyra vad underlydande gör, utan man ger ett, ett uppdrag, lösa uppdraget och så ger man förutsättningar för att lösa uppdraget, men sen ska den som ska lösa uppdraget göra det utifrån sina egna bedömningar, förutsättningar, vilket är oerhört viktigt i strid där eh, omständigheterna ändras väldigt snabbt när väl stridskontakt uppstår mellan olika eh, soldater. Eh, Lite mer prata om det här med, med, med också materiell Många där ute som kanske ändå inte är har gjort värnplikten, inte har någon militär bakgrund alls, kanske tror att allt handlar om vem som har bäst artilleri, vem som har bäst radar, vem som har bäst luftvärn, bäst stridsflyg med mera. Det är en faktor, men det är inte all. Alls allt. För om vi kollar på USA och Ryssland. Ingen av de här två länderna har stridit mot annat än vad jag kallar för militära uländer. Inte på den här nivån i alla fall, som Ryssland gör idag. Det har inte skett på flera årtionden i alla fall. Eh, USAs och NATOs bombkampanj mot Jugoslavien eh, på 90-talet, 99, säger inte så mycket av flera skäl, för det var inte en fullskaligt krig på det sättet, svår att bedöma, men de hade problem och eller de slog aldrig ut det jugoslaviska luftvärnet helt och hållet, de var tvungna att jaga det här och det var för att eh, den jugoslaviska armén uppträdde professionellt, vilket inte den irakiska armén gjorde alls under något av de krig som har bedrivits där nere. Och det beror på dåliga doktriner, dåligt taktiskt uppträdande, alltså man kan inte hantverka ett krig helt enkelt. Eh, Ukraina kan det uppenbarligen bra, hur bra i förhållande till andra det vill jag låta vara osagt, men de gör det i alla fall bättre än vad ryssarna gör. Vad Ryssland har, som inte Ukraina har, det är bättre stridsvagnar generellt, bättre stridsflyg, bättre attackhelikoptrar, bättre radar, med mera, och, mer, och framförallt mer av det mesta. Det Ukraina har som är positivt bra för, för en krigsmakt är att de har ganska mycket av allt, även om det inte är absolut bästa som har mycket av det, och det är en viktig faktor också, framförallt om ett krig blir långt och utdraget är det väldigt viktigt att ha personalreserv och mycket system, mycket förband som man kan rotera runt med mera. Det är, vi ska inte gå in på detaljer där, men det är viktigt i alla fall med viss kvantitet. Så, vad har det här med Sverige att göra För jag vill ändå vinkla in det. det. Jo, det har att göra med hur skulle Sverige stå emot ett liknande angrepp? Och vad är det som skiljer Ukraina och Sverige åt? Ja, som sagt, för det första som vill jag ta död på den här myten som sprids av vissa, vissa kallar det försvaret för pride-försvaret och det är bara skitsnack. Ni ska inte snacka skit om det svenska försvaret för de absolut flesta i det svenska försvaret är mycket professionella. Fullt fokus på det de gör, hantverket, och inte allt det här politiserade tramset som enstaka politrucker inom svenska armén gör och då ledningen. Det där skrattar de absolut en överväldigande majoriteten åt inom Försvarsmakten, utan man har ett mycket mer professionellt förhållningssätt till det man håller på med. Och Sverige har, i de konflikter, väpnade konflikter vi varit med om runt om i världen, och det säger inte allt, för det har som sagt inte varit strid mot en, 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 en faktiskt fiende på det sättet, men under de strider svenskar varit i så har vi alltid utmärkt oss och det har väckt uppmärksamhet från andra västländer. I övningar som Sverige och Finland, nylig övning som Sverige och Finland hade mot bland annat USA, så visade det sig att USA hade extremt svårt och led enorma förluster under övningen. Övning är övning, krig när det blir verklighet är en annan sak, men det är ändå en indikator på någonting. Men Sveriges styrka är att vi, och även till stor del Finlands styrka, är att vi har ett taktiskt uppträdande, motivation och annat som är mycket hög. Vi har alltså en hög grad av professionalitet, om vi säger så. Och Finland har också, om man kollar rent manskapsmässigt, enorma personalreserver Eh, liksom Ukraina har. Och de har väldigt mycket av artilleri, de har väldigt mycket luftvärn med mera. Även om inte alltid har det modernaste. Sverige, vi har tyvärr för lite luftvärn. Vi måste ha väldigt mycket mer. Det är en svaghet den svenska eh, krigsmakten för tillfället har. Vi har en del luftvärn, men vi har för lite. Eh, däremot, så vad vi har som inte Ukraina har, det är ett modernt och sett till vår befolkningsstorlek, ett stort flygvapen och ett professionellt flygvapen, det har inte Ukraina. Och vad Sverige har som inte Ukraina har, det är ett helt hav emellan oss och Ryssland. Och nu pratar vi Ryssland, det kan bli en annan stormakt i framtiden, vi vet inte hur den här världen som blir allt mer instabil, hur den kommer till sig i framtiden, men vi tar Ryssland som exempel nu för det är det vi ser här nu. Jag vill ändå poängtera det att även USA är en koloss på, på lerfötter, De de har haft ett enormt teknologiskt övertag och då visst, de har högre kvalitet än de länder de mött, Irak och de här, men de har faktiskt inte slagits mot en riktig motståndare, åtminstone inte sen... Ja, vi får väl backa tillbaka till Vietnam då, där mycket var i irreguljär krigföring förvisso, men, men... Ja, jag lämnar det där, vi ska inte hamna på i på det här. Eh, Sverige har alltså ett stort flygvapen, nu har vi. Vi har börjat åter... Eh, anpassa det här så vi kan skydda flygvapnet genom spridning. Men vi saknar alltså luftvärn, det är ett stort problem. Men flygvapnet i sig kan åsamka enorm, och nu menar jag enorm skada för en fiende som vill landstiga. En annan sak vi har, som inte Ukraina har, det är världens bästa ubåtar. Och nu skryter jag inte, det för Sverige har världens bästa ubåtar. Och jag vet att de som jobbar inom marinen är extremt professionella också, de är också världsledande. Och det är inget kul att landstiga när det finns ubåtar. Och vi såg nu vad som hände när ett eh, ryskt landstigningsfartyg har sprängts sönder och samman. Men Ukraina spelar inte det lika stor roll som i Sverige därför att de har en landgräns. Men varje sänkt fartyg, vare sig det är ett landstingsfartyg eller ett, ett handelsfartyg som bara är till för att man ska lasta ur saker, alltså logistik, eller vad med. det, underhåll menar jag. De, de ingår i logistikkedjan men med, lastar in vapen och annan materiel. Varje sånt sänkt fartyg i en konflikt mot Sverige får enorm återverkning. Alltså en enorm återverkning. Eh, nu är det så att Ryssland kommer lära sig av den här konflikten, det är inte så att de är helt korkade, tvärkorkade, de kommer lära sig en del saker men det finns också en gräns för vad de kan lära sig. Den som har läst historien vet att den ryska armén har sett ut ungefär så här jämnt. Den, den lever väldigt mycket på en sak, kvantitet. Den, är inte, den ryska armén, ska jag inte säga, är helt värdelös, för man ska aldrig underskatta sin motståndare och sådär, utan i det här fallet är de extremt omotiverade av flera skäl, och, och förklarliga skäl, anfalla in i ett, ett ett land där man anser sig ha sitt broderfolk är inte jättemotiverande. De kommer också lära sig en del saker, men antagligen inte tillräckligt mycket. Men de är fortfarande en farlig fiende. Men vi har alltså till exempel ubåtar i flygvapnet. Sen har vi också ett professionellt hemvärn. Många brukar som sagt skoja om hemvärnet. Jag tycker inte man ska göra det. Visst, är det galna gubbar? Ja, det är det. Och det ska vi vara glada att det är galna gubbar, för de är de flesta som jag har utbildat inom hemvärnet har mycket goda eh, de är mycket bra på att skjuta. Eh, även om många kanske är lite äldre så kan de fortfarande uppträda förhållandevis bra taktiskt. Och eh, man har en hög motivation därför att hemvärnet är väldigt kopplat till det område där man bor. Så att det blir en helt annan motivation att faktiskt försvara det här. Och hemvärnet ska enligt politiska beslut också beväpnas mycket tyngre, få bättre pansarvärnsvapen och det pratas också om luftvärnskapacitet. Och jag vågar säga att Stinger eller motsvarande system som har använts väldigt effektivt i eh, Ukraina kommer köpas in till Hemvärnet. Vilket gör att Hemvärnet som har en förhållandevis stor eh, styrka jämfört med övrigt ändå kommer bli en mycket eh, tuff nöt att knäcka. Och det har man också sett i Ukraina där även då Hemvärnsliknande förband faktiskt kan försvara sig med stor framgång. Sen är inte de förbanden särskilt effektiva att anfalla med, men det finns det andra förband vi kan använda i Sverige också. Och vad gäller den delen av armén som vi kan anfalla med, det vill säga de mekaniserade brigaderna och den reducerade motoriserade brigaden som ska sättas upp och sen då stridsgruppen på Gotland, håller de extremt hög kvalitet. Stridsfordon 90 är en av världens bästa stridsfordon. Extremt goda egenskaper att ta sig fram i mycket svår terräng, men har en, en väldigt eh, stor kaliber på kanonen som faktiskt kan slå ut stridsvagnar, förutsatt att man kommer i ett, ett bra läge, men det kan man på grund av möjligheten att manövrera. Och Framförallt så är den väldigt allsidig, den kan skjuta ner helikoptrar, den kan skjuta mot markmål, så alltså det är väldigt flexibelt. Stridsvagnen vi har, eh, som de flesta känner som Leopard. Den har också mycket hög, håller väldigt hög internationell klass, vilket de ukrainska stridsvagnarna inte gör. Vi har vissa nackdelar jämfört med Ukraina, men många andra fördelar. Och jag tror inte att Ryssland utan extremt stora förluster kan ju genomföra en landstigning. Det finns enorma behov av upprustning av flera skäl, därför vi ska ändå vara militärt starka, vi ska kunna möta en fiende som håller mycket hög kvalitet. Vi ska alltså kunna slå tillbaka ett stormaktsangrepp från vem det än kommer ifrån. Även en högteknologisk motståndare som har ett gott taktiskt uppträdande ska veta om det, att ger man sig på oss så kommer det kosta och det kommer kosta enormt mycket. För det är så man vinner mot en stormakt. Helt enkelt, när motståndarens huvudstad dränks i enkor och mödras tårar, då kommer också kriget ta slut och då kan man också vinna. Och sen är det också så att krig är inte bara en reguljär fas där stridsvagnar slåss mot stridsvagnar, även efter att ett område har blivit ockuperat så fortsätter ju motståndskampen bakom fiendens linjer. Och den kan pågå i decennier om så krävs, men har man övat för det om man inställningen hos befolkningen och soldaterna så kan man också genomföra det med mycket god effekt. Och Sverige är ett land där det passar sig väldigt bra att bedriva gerillakrigföring med tanke på hur landet ser ut. Och den andra aspekten eh, annan Ukraina är optimalt för ett stormaktsangrepp. Det är mycket öppet landskap, väldigt lite skog, förvisso en del större städer och en del floder och sånt. Eh, eller elvar floder. Men, men kolla på Sverige, späckat med sjöar, älvar, åar, varenda ström kommer vara ett problem. Eh, terräng där stridsvagnar har svårt att ta sig fram, med mera. Det är en mardröm att anfalla Sverige mot en motståndare som är beredd. Så, vi har vissa fördelar. Och då är det så här, ja, skulle då Ryssland dessutom göra de inte. vi har ju nästan ett försvarsförbund i Finland redan som det är idag. Men det eh, är inte formaliserat, men det är stor risk för en motståndare som anfaller oss att Finland dras in i ett krig. Och likaså Finland blir anfallet så är det större chans, som jag då säger, risk för motståndaren, chans för oss att vi faktiskt går med den här gången och inte eh, lämnar dem sticket som 39. Men skulle det vara så att eh, Ryssland skulle anfalla Sverige och Finland, då är det inte frågan längre om vi kommer vinna eller inte, utan då är det hur mycket vi kommer vinna förutsatt att eh, vi gör rätt saker och rustar upp. Och det här är en annan aspekt. Ryssland och den här konflikten i Ukraina, även om den slutar nu, idag och det löser sig på det optimalaste sättet, så kommer det ta år för den ryska krigsmakten att slicka såren, att kunna eh, få tillbaka den slagkraft de hade innan rent materiellt och de måste också Gör en långtgående utvärdering. Och många där ute sväljer tyvärr både rysk och ukrainsk propaganda istället för att försöka kolla objektivt på saken. För det finns mer eller mindre objektiva källor, information finns att hämta på internet, för den som vill och söker tillräckligt mycket, det finns satellitbilder, det finns en mängd saker att hämta om man vill. Och jag försöker undvika propagandasidorna, även om jag är där inne och läser också, bara för att försöka verifiera så mycket som det går. Men det går inte alls bra för Ryssland i Ukraina. Och Ukraina tillämpar mycket av den, den taktiken som svenska armén skulle använda sig av om det skulle bli en konflikt. Den som man övade väldigt mycket på, framförallt under kalla kriget, där det är mycket eldöverfall med mera. Och det är ju det som hemvärnet kan göra, alltså eldöverfall man låter Fienden åker förbi med stridsvagn och annat, sen slår man till mot logistiken och ledningen och sen kan man plocka sönder de del anfallande delarna. Sen när maten och ammunitionen börjar tryta och de är inte lika slagkraftiga längre och lika motiverade att slåss. Man slåss smart helt enkelt. Så det, är inte, det är inte något ädelt slag där man ställer upp på varsin sida och sen anfaller man mot varandra och så ska det vara jämnt och schysst. Utan jag brukar säga så här, det är den som är fegast och den som spelar fulast det är den som vinner också. Det är den inställningen man ska ha. Sen ska man följa krigets lagar men man ska inte strida på ett alltför konventionellt sätt. Utan man ska använda, även i den reguljära fasen av kriget, använda irreguljära eh, sätt att slå mot fienden. Alltså jägarstrid då helt enkelt som även finnarna använde med stor framgång under vinterkriget. Vissa saker ändras inte. Sen finns det många nya aspekter här, drönare, det finns en mängd olika saker att ta eh, hänsyn till. Drönarna kommer till viss del förändra slagfältet, men liksom många andra vapensystem i världen som vi hört skulle förändra allt! Cyberkriget skulle ju förändra allt, kommer ni ihåg det? Inte det förändrar någonting. Ukraina blev utsatt för cyberangrepp, Ryssland har blivit det också. Visst påverkar det, men inte så mycket som alla tror. Kommer drönare påverka framtida slagfält? Ja, de påverkar dem redan idag. Eh, däremot ska man vare sig överdriva eller underdriva effekten av det. Det går att, att ha motmedel mot det här också. Det kommer att utvecklas successivt, men det är också någonting vi behöver se över därför att det är ett billigt sätt att passa väl in i just gerillastrid. Att man med relativt billiga små medel kan åsamka finen stora förluster och man får en helt annan möjlighet att spana och sånt på ett mer, eh, mindre riskabelt sätt, effektivare sätt också. Nu ser jag att det blir jättelångt avsnitt det här. Eh, hur som helst, det här landar ju också någonstans i att varför ska vi gå med i NATO? Vi ser ju nu att ett land som inte är en stormakt, förutsatt att man rustar upp ordentligt, vilket Sverige ska göra, faktiskt kan stå emot ett stormaktsangrepp. Så varför ska vi gå med i NATO? Vi delar inte geopolitiska intressen med de flesta medlemsstaterna i NATO. Om vi bortser från Ukra Turkiet, vi tar bort Turkiet ur, ur ekvationen, för det får man alltid höra. Vi delar inte geopolitiska intressen med de flesta medlemmar. Eh, Tyskland, har ju, som ligger ändå rätt nära oss, kan ju ha direkt motstridiga intressen med oss, där vi har Nord Stream som går precis utanför Gotland. Gotland är en extremt viktig strategisk del i Östersjön för alla involverade parter. Och Nord Stream behöver man ju inte ha jättestor fantasi för vad, vad det kan leda till i ett konfliktscenario. Det kan skyllas på att något har hänt mot den här och det ska då motivera en motståndare att göra någonting och dessutom så, så påverkar det oss negativt på olika sätt. Eh, men i alla fall, vi måste förstå att vi delar inte kultur med, med många av dem heller. Vi har alltså inte den här naturliga kopplingen som vi har till Finland, Norge, Danmark, eh, Island. Så vi har inte den här naturliga viljan att slåss för varandra. Vissa kan ju bli jättemotiverade, vissa åker ner till Ukraina, men det är ju inte alls lika många som under det finska vinterkriget där det var tio, eh, upp mot 10 000 personer som stred frivilligt för Finland och ännu fler som hjälpte till på en mängd olika sätt. Eh, och det är ju för att vi har en helt annan kulturell samhörighet. Och dessutom, det här tjatar om flera gånger och kommer fortsätta göra det, bara, bara Sverige och Finlands BNP är ungefär hälften av Rysslands BNP och Ryssland är en erkänd stormakt. Alltså vi är inte så ekonomiskt svaga, vi är inte så militärt svaga som många, framförallt NATO-lobbyn försöker göra det gällande i det här landet, där med defaitistiska uttalanden om att vi har inte en chans om något händer. Och tyvärr har jag sett många även då inom den regimkritiska rörelsen, jag vill inte kalla dem nationalister, för den som är nationalist säger inte vi har inte en chans, utan vi har bättre eller sämre förutsättningar, men vi har alltid en chans, för vill vi så kan vi och då ska vi också. Det är inte frågan om man ska eller inte, vilket tyvärr många regimkritiker som förut har hållit med oss i vissa andra frågor nu sitter och säger att vi har inte en chans, det är bara att ge upp och sitter och försvarar en mycket vad Ryssland gör och inte gör. Eh, en nationalist försvarar alltid sitt land. Det har vi ärvt från våra fäder och det är våra barns arv som vi ska lämna över. Tänker man inte försvara det här landet, sitter man och snackar skit om våra möjligheter att göra det, det är defa defaitism och det är ovärdigt en nationalist. För det spelar ingen roll hur dåliga förutsättningarna är, vi slåss ändå med det vi har. Sen ska vi såklart förbättra möjligheterna och därför behöver vi rusta upp. Och fokus bör ju då vara, vi har vissa brister, och det ska fixas och det ska fixas nu, men det vill inte nuvarande politiker. <går> och det har jag redan tagit upp. Nu måste jag runda av här, det blev väldigt intressant och jag hoppas att även om det blev långt att ni som efterfrågade det här avsnittet också fick det ni ville. Nu glömde jag tyvärr skriva upp de frågor ni hade, ställ gärna frågor i kommentatorsfältet så kommer jag den här gången att dels skriva ner de frågorna har där och ta de frågor som var i kommentatorsfältet sist jag pratade om Ukraina och så kommer jag sammanställa det här och så kan vi ta ett specifikt avsnitt längre fram med de frågorna ni har om det här. Bra, nu avslutar jag. Tack så mycket, hej då.